Hej, kommer ni på besök? Vad kul! Vad kul! Nej, inte på kanonen. Inte klättra där. Jag vill klättra. Nej. Jag vill klättra. Och dit. Det är musik. Vad tittar du? Inte stanka, David. Vad heter du då i mitten där? Simon. Kommer du härifrån? Ja. Bara ply med fötter. Försiktigt, Simon. Hej. Titta i lilla hålet där nere då. Hej. Det är gott, Simon. Nu är fredagskväll. Fest för Simon. Va? Idag har det varit maskeradfest på dagis. Och Simon var Zorro! Men inga bara tandhälsa där. Jag borde dit! Han är jätteledsen. Han äter ju. Videokamera. Vadå på kameran? Videokamera. Vadå på kameran? Simon. Bara Simon? Ja. Inget efternamn? Jag har också ett efternamn. Jag heter Gunnar Sandberg. Ja, var bor du någonstans? Ja, det vet du. Jo, Iga. Gamla Uppsala. Vilken väg då? Jag vet inte, Odins väg 5. Ja, det ser jag. Kan du vårt telefonnummer också? Ja, jag vet inte. 29 99 99. Ja! Glöm inte att det också går bra att surfa i Voxpops nyheter. Vi kommer även att hitta oss med mos. Vad händer, Simon? Åh, start! Åh, gud! Okej! Åh, jag blev rädd, lillebror. Ska jag här? Jag är tomte! Jag är tomte! Kommer tomte? Jag är tomte! Det här är mitt paket också. Oj. Ett fyrfaldigt lever för Simon. Han lever. Hurra! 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 See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. Hey. Bra, Simon. Ja, då går vi in här. Vet du vad du ser ut som nu? Ja. Ett troll. Troll? Ja. Nej. Ja. Ja. Gör det visst det. Filma till dig! Gjorde du det? Vad heter du? Simon! Hur gammal är du? 14! Men Simon, du fyller i år. Vad är det nästa vecka? Nej. Jag fick en servett. Jaha, bra. Du är ingen trött, David? Vet du vad klockan är? Inte jag! Det är ett ringande barn. Jag vet inte när sömmen har lossnat. Nej, det är så här stor som vi kan ha. Oh, wow!
Häftig, Simon! Idag är det första dagen på skolan för Simon. It feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fucking mouth, cause real gangster ass niggas don't start fights. Vad hände? Ramla! I thought I saw you yesterday, but I didn't stop, cause you was walking the opposite way. I guess I could have shouted out your name, but even if it was you, I don't know what I would say. Sit and reminisce about the old school. Maybe share a cigarette because we both fools. Chop it up and compare perspectives. Simon, jag är lite trött idag. Är det konstigt? You can show me all the scars to back it. And we can analyze each complaint. Break it down and explain these mistakes I make. I like to tangle up the strings of the puppetry. But you knew me back when I was a younger me. Det är så mycket bit av huvudet för sig. Ja, men, ursäkta, ögonen. Look just like you. Strange things my imagination might do. Take a breath, reflect on what we've been through. Or am I just going crazy cause I miss yesterday? Was that you? Look just like you. Strange things my imagination might do. Take a breath, reflect on what we've been through. Or am I just going crazy cause I miss you? I'm shook, I know, I pushed when I should have pulled. Took it all back if I could, I put that on my soul. And I would make a top notch good listener. If you could block off a little time, I'd give it here. Since we went our separate paths, I've hit a couple of snags that remind me of the past. I can't front, I'm having a blast. But damned if I ain't afraid of how long it's gonna last. Sitting here wishing we could kick it. Give me your opinions, I do miss the criticisms. I didn't mean to be this. Make a visit. I went up and you caught me brewing in the kitchen. But who am I joking with? There's no way that you and I will ever get to reopen it. It doesn't matter, this is more than love. And if you give up, you see you out the corner of yesterday. Was that you? Look just like you. Strange things my imagination might do. Take a breath, reflect on what we've been through. Or am I just going crazy cause I miss you? Feel it today. Mamma! Hur har dagen varit då, Simon? Vad har du gjort idag? Mamma! Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you